Välkomna ska ni vara till Nobad Show och Emilia Bus. Äntligen vackra, håriga Minecraft-tävling. Först kör vi med lag och sen kör vi utan lag. Mm. Nu hoppar vi in här på Hyperpixel server och vi ska invita Emilia till laget. Och jag svarade igen om Macho. Bra. Ska vi köra lag först? Klickar du på något, eller? Nej. Det bara var så här att det kom saker in i skattkistan. Ska vi åka i lag eller ska vi åka... Inte lag. Lag. Hörde du den smällen också? Ja, det gjorde jag. Där var det som hade gömt sig precis som du. Göra. Mamma tjau. Jörgen heter Emilia. Och... Kalla honom pappa, för han är min pappa. Vad ska vi göra för något? Vi ska bygga bröd. Var är du? Jag är nere på marken här. Bröd, hur ska vi göra bröd då? Ska vi göra en varsin brödbit eller ska vi göra flera brödbitar? Vi kan göra varsin bröd. Då ska jag göra rostat bröd med kaviar på. Det är en stående, vet inte, men det är jättefint. Nej, jag tycker om Minecraft bra. Coolt. Som inte fattar vad vi gör, vi tävlar att bygga här med en massa andra lag. Och temat är att vi ska bygga någonting som är bröd och sen får alla som spelar rösta på vem som gjort bäst. Mitt bröd är inte duggigt bra som du vet. Mitt bröd är väldigt hårigt och snyggt, så det är jag nöjd med. Jag ska göra så att det ser ut som att tugga det också. Det
tror att ingen gör så. Nej, det är nog inte. Min brödbit var jätteful. Just det, så ful, så ful min brödbit att inte ens min dotter låtsas att det är fint. Din var lite tokig. Och hårig. Och gardiner på. Gardiner. Det kan jag inte, gardiner. Ser du ingenting? Titta, det ska gardiner alltså. Titta på. Nej, det är inte gardiner. Det är kaviar. Alla ser att det är kaviar. Alla ser att det är gardiner. Ja, alla som har håriga och hår i rumpan kanske. Nej, alla vanliga människor. Med hår i rumpan. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Lyssna inte på henne, hon är tjej. Hon vet inte om det. Lyssna på inte på honom då, för han är prutteruska. Ja, prutt smakar gott. Vad säger du om det då? Nej. Han har aldrig smakat lite pruttelusk. Vad du vet. Han är alltid så där jobbig ploppig. Eller hur alla som tittar? Ja, han är jättejobbig! Han är jättesnäll! Jättejobbig! Han är jättejobbig! Han har så håriga byxor. Han är jättejobbig! Han är jättejobbig! Han har håriga byxor, jam, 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 jam. Det här är det jag vill äta, haha! Det här är... Han är så... Han har matta på sin bröd. Hon är bara rösta skit och det är jättebra! Visst är det, hur är det jag? Ser du? Ska inte göra en brödrostspak på den också? Jag kommer det. Ja, vad typiskt. Jag förlåter det. Men först måste jag lägga ut brödet. Lipande brödrost. Vilken lipande brödrost är det? Det blev en lipande brödrost du gjorde. Ja. Och jag har bara 30 sekunder kvar. Ah! Är det det? Ja. Nu blir jag 30 sekunder. Nu är det ingen symmetri som gäller. Nu ska jag bara få ihop den här brödbiten så att den inte är trasig. Mer sand här behövs. Ah! Jag vet inte spaken. Okej, nu ska alla rösta. Vi kommer inte vinna, det är jag helt säker. Jo, för jag gjorde en bra dröm. Ah. Det här är inget bra djur. En brödbit med en kniv i föreställning. Jag tycker den får vara OK. Här är vår. Ja, det här. Titta på bra drösten där, Lippa. Okej, okay, det här är en brödrost. Det får man visa på. Men det här får jag guld, typ, kanske. Jag tycker inget till mig. OK. Jag vill se superpup. Superpup igen. Ja, de hade hästar på sitt bröd. Det är så gott vanlig pup. Här var en massa bröd. Olika. Det får väl bra i det. Jaha, det här var brödet. Det hittade vi inte ens.
Oh my god, jag vet vad det här är för bröd. Det här är ett bageri med bröd. Jag missade att rösta. Jag med. Okej, här äter de frukost. Ja, jag såg inte vad det var som blev på. Det var bröd och vatten. De har till och med den här. Fick nästan lika många poäng. Varför skriver du G? Således, vi ska köra. Och jag lägger mot varandra. En tävling utan byxor. Utan byxor. Tävling, bara mot band. Jag gör som du. Tävling. Eller hur? Jag ska vinna, tävling. Ska du inte göra det? Du, jag. Vi ska ha popcorn. Popcorn? Jag tänker ha en skål med popcorn. Jag ska ha sådana här bioskål med popcorn. Det gör jag också. Det är nog röda och gula popcorn. Större. Jag får inte det större. Det här blir typ en kvadrat. Bra. Alltså, vem är som är bredvid mig? Det är Brunis Rudolfsson som är bredvid dig. Hur vet du det? Jag bara hittar på något. Varför hittar jag på något? Jo, för att jag är en jobbig pappa som vill vinna och därför stör jag dig. Jag minns inte om jag sa dig då. Nej. Hur skulle du känna dig då då? Papinos? Papinos skulle bry mig väl om gigantiska favorer. Och jag förstör det dig. Jag skulle bara gråta som en häst utan byxor. Jag sa att han var tokig! Jag sa att han var tokig! Hästar får du gråta även fast de inte har byxor. Har du tänkt på det va? Nej, du tänker inte på hästar. Du tänker bara på dig själv. Som jag kommer kopiera. Hur ska du kunna kopiera det? Jag kommer också ha en sprängsak. Menar jag? Från popcorn. Ja. Ja, jag borde gjort en kastrull med sprängsak. Det hade varit skithäftigt. En kastrull som plockar popcorn? Ja. Varför tänkte inte jag på det? Varför tänkte ingen av oss på det? Det var meningen. Det kommer både vi att göra det. Ja, jag kommer inte hinna göra det, så jag tänker inte försöka göra det. Jag fortsätter med det jag håller på. Det är bara halva tiden kvar. Så har vi haft en liten. Där sen kommer man inte ta bort den nu? Ta bort vad? Spräng grejerna, den är kvar för alltid. Bästa spelare? Det är det såklart. Med resten av matchen nu.
jag kommer förlora ju. En minut kvar. Varför tror du att du ska förlora? För jag vet jag. Jag kommer ju förlora hela spelet. Varför tror du det? Jag kommer förlora spelet. Varför det? Själva hela spelet så jag alltid kan spela det här. Varför det? Jag vet jag, för jag kommer det vara. Varför det? För jag kommer Geraldo! Du stressar mig. Jag stressar dig då. Jag gör en liten kastrull. Vad gör du alla sekunder kvar nu? Jag hinner inte göra mer. Det blir jättekul. Grattis till någon annan. Man behöver mer tid. Det här är min! Ja, den får lila äpp. Titta vad som popcorn. Okej, den här var ju supersnygg. What? Titta, det är en som tittar på jag fick Legendary med mig. Jag tycker den var skitbra. Coca-Cola. Ja, den var bättre än min i varje fall. Sen för Gud. Men den här var också snygg. Alla är mycket bättre än mig. Behöver den för Gud. Den har till och med tappat popcorn. Mer popcorn också. Ja, det är så här en popcornskål ser ut. Inte så som min ser ut. Den är också gud. Fast den är lite färdig popcorn. Här är min. Nej, det här är inte min. Det här som ser ut som min. Den poppar popcorn och några har poppat färdigt. Den pappan är ganska ful, den får faktiskt pyl. Den har inte färdigt än. Mm. Jag kan gå in i den. Suger och popcorn. Åh, det här är biosakerna. Titta, suger och sådär får läsk och popcorn. Den var ganska ful. Oh, för en smartig. Här är min. Skulle jag göra? Wow, vad bra den här. Thank you. Den här var ju snygg. Den får gud. Jag tycker inte du ska få något. Jag kom 9, du kom 10. Jag fick 26 och du fick 24. Nästan lika mycket. Varför skriver du GG? För man får pluspoäng för det, plus i kanten. Vet du det? Jag kolla här. Det står plus 5 poäng till mig. Plus 5 poäng? Ja, plus 5 i karma. Ska vi köra en med varandra eller mot varandra? Jag tyckte att vi skulle prova ett nytt spel på den här. Och de som alltid är så dåliga. Men alltså som inte vi har kört den. Aha. Se om vi inte har kört den. Mm. Står det bara på en gula? Okej, Farm Hunt, det har vi inte spelat. Ja, det var bra. Här står det också saker. Map, you are at Hyperpixel. You are now in the waiting room. If you want to leave, just type / lobby. Hallå, du springer runt. Jag jobbar med här bakom pelar och så ingen ser mig. Jag ser ju dig. Jag ser dig, Papinios. Papinios, du lever i Madera. Den super favore. Pappa. Emilia. Du har en gigantisk super favore. Jag ser dig, Lodge. Hej, Lodge. Nu borde börja strax. 17, 16, 15, 20, 14, 15, 20, 12, 11. Det är de mer som heter Emilia Bus. Nej. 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 Hej då, Arthur. Okej. Försök att inte bli hittad av jägare och högerklicka på... Vart är jägarna? Jag vet inte. Och så ska man högerklicka om man vill förvandla någon. Nu har jag klätt ut mig till ett får. Tydligen.
Jag har sett ut dig som en... Jag har sett ut dig som en valgubbe. Har du högerklickat på något alltså? Så nu. Så man ska se upp för oss som är ute och jagar. Men är det som är ute och jagar? Jägarna. Nej. Nu dog jag. Hur dog du? Jag blev dödad. Nej. Okej, nu verkar jag vara jägare istället. Jag vet inte om jag är jägare. Om du är ett svärd är du jägare, annars är du inte det. Jag är jägare. Har jag redan dött en gång? Varför är det fyrverkeriet? Vad var det? Jag vet inte, gumman. Jag jagar hästen här. Jag kan inte slå den. Haha, jag fick den. Alltså, jag kan inte slå. Jaha, jag slår några jägarna. Men vad är det som inte är jägare? Jag började typ så att jag var en jägare. Alltså, varför började jag vara en jägare? För när man dör, då blir man en jägare, älskling. Ja, men jag dog väl inte direkt när jag kom in som jägare. Ja, men vissa får bli jägare direkt. Jag vet inte hur det funkar, bubblibubban. Jag kommer inte få det. Där kommer den. Stoppa hönan. Men man kan inte döda hönor. Nej, men det är ingen riktig höna. Vissa av djuren är utklädda. Typ som du var utklädd. Ja, jag var utklädd till ett fågel. Här är du. Hej. Hästen ser skyldig ut. Den här hästen då. Och jag undrar hur har man kunnat tänka sig att hur ska man kunna få vinna någonting om man börjar som en jägare? Ja, men man vinner väl om man är den som har dödat flest djur i sådana fall, eller någonstans djur. Om det blir någon nästa. Det är vad tror du Jag tror det är roligare om man får vara djur. Och du fattar hur det funkar liksom. Jag hittar inga djur. Jag har hittat ett djur, eller sprang runt så inte så svårt. Nej. Jag hittade den här hunden här. Är någon här skyldig? Vänta, jag hittade en katt förut. Jag ska hitta katten igen. Här springer jag. Det här är ett djur som springer runt. En kyckling. Där sprang. Men vad är det som du jagar för något?
En kyckling eller en höna? Men du jagar ju mitt djur. Så jag jagar! Nej, det dör något djur än. Vad ska du ha? Jag ska lite rösa namn. Jag fick 59 poäng. Vad fick du? Jag fick inte. Du fick 4. Skriv. Va? Okej, okay. Det är bara fast inte den här. Inte den där. Jag skulle vilja spela den igen bara för att lära mig den, men okej. Har vi spelat Hyper Pixel Sess? Ja, det har vi. Hur vet du det? Det har vi spelat igen. Hur vet du det? För att jag minns det. Hole in the wall. Vi provar det. Hål i väggen. Jag har gjort massor. Men jag åker ju där och måste hålla på så här. Och lägga saker. Jaha, men då hoppar vi ut från den. Tryck på sängen då. En gång bara. Har du kommit ut? Nej. Tryck på sängen en gång till då. Då tar vi Bounty Hunters då. Är du ute nu? Ja. Bra. Jag har inte en aning om vad man ska göra. Man ska jaga något eller någon, så mycket fattiga, men inte mer. Jag fryser om fötterna, jag behöver värma mig snart. Du vet att du spelar in. När man spelar en, man skakar inte rumpan. Ska man inte skaka rumpan när man spelar in? Nej, för nu sa jag rumpan, och nu sa du rumpan, och nu sa jag rumpan. Ja. Och så man inte spela rumpan. Varför ska man... Och rumpan. Skärpning. Nu börjar om 15 sekunder. Ta och sätt dig ner. Okej, 5. 15, 14, 10. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okej, hitta... Okej, jag ska hitta en... Jag ska hitta den som heter Knäppe. Du ska hitta spelaren som heter Jonas. Och döda. Jonas, fråga. Han slår på mig. Jonas då? Det står Jonas ovanför namnet på honom. Men, aj. Det var någon som dödade dig. Ja, det var förmodligen den som skulle döda dig. Men igen. Nu ska jag döda mamma Cho. Nu ska jag döda dig. Vad ska du döda? Jag ska döda Knäppe fortfarande, för jag inte hittat honom. Jag ska hitta dig någon. Nu. Nu ska jag döda Ihaspig. Jag ska döda dig. Nej. Kommer du springa ifrån från mig om jag hittar dig? Ja, det är klart. Aj, för att du dödar mig. Nej, nu ska jag få fylla alla tjur. Nu ska jag döda Matt. Jag ska döda Rink. Nej, inte Rink. Jag vet inte vem jag ska döda nu. Det står där. Du ska döda Rinko Stortot. Nu blev jag dödad här bara för att jag var tvungen att läsa på din skärm. Nu har jag dött igen. Nu ska jag döda Spanien.
den som heter Spett. Jag ska döda den... Nu tutar min telefon så jag tänkte bara stå här, för det här var skittråkigt för jag var dålig på mig. Kan vi pipa din telefon då? Nej, jag vet inte. Jag ska mänsa till Amy och säga att hon inte bör hämta dig. Kom hon. Eller lämna dig. Alltså, det är många som har samma skin som oss. Mm. Nej, det är hon jag ska döda. Hej! Hon skulle döda Emilia Buk, jag skulle döda henne. Jag skulle döda Mania 9. Okej, jag vet inte vem jag ska döda. Vem ska jag döda? Du vet väl inte jag. Du vet inte vem jag ska döda. Jag skulle få följa den då var tjauar. Nu är jag igång igen. Nej, jag måste döda dig. Jag ska döda Sadplay. Han är dödad näst mest personer av alla. Det är orättvist. Jag vet inte om jag ska döda när jag hittar det förut. Nu ska jag döda dem ett långt namn. Nu fick jag ett nytt target. Jag ska döda dem en match. Jag ska se till när du ska döda mig. Varför slår han på mig? Jag fattar inte. Jag flyr. Jag såg dig. Jag ska döda. Nej. Infinity Fluffluff ska jag döda. Det här var skittråkigt verkligen. Okej, jag ska gå till det här. Och nu fick jag en ny katten Havregryn. Alltså jag dör. Alla människor börjar rösta på E, förutom jag och du. Nu stänger jag av den här jävla pisset. Det där var tråkigast jag spelat. Så, får jag gå in igen utan att fortsätta med den här skiten? Ja. Tack. Det var riktigt jävla värdelöst. Ungefär så roligt som att suga sig själv på tuppen när man dammsuger. Nu ska jag spela bildbattle. Ingen jävla skit, Emilia. Ska jag spela tillsammans eller mot någon annan? Vi är inte i grupp nu för jag hoppade ut spel. Okej, vi är fortfarande redan i grupp. Spelar du fortfarande eller du? Jag spelar fortfarande. Ja, då står jag här och tittar på bajs i byxorna så länge. Jag fick inte ens med på listan. Nå. Jag är ute. Kolla. Vi ska inte köra mot kameran den här gången. Nej, okej. Kolla vad det finns med. Skywars också. Vad är det?
det där de brukar spela dina som du tittar på. Du tittar på det igår kväll. När man är flygande öar i luften. Flygande öar? Ja, du vet, de börjar i luften. Det är typ ett träd som flyger i luften och så är det typ en ring. Och det börjar en på varje ö, så ska, har man lite olika vapen och så ska man försöka vara den sista att överleva. Men det är snöbollar. Ja, han hade snöbollar igår. Han skulle mula någon sån. Jag vet inte vad. Ska vi prova det? Då kör vi tillsammans. Hopp. Hoppas att vi ska göra en hårig katt utan öron. Med en stor näsa. Hoppas vi bara ska göra en liten prick. Mm. Det vore roligt. En svart prick som är blå. Ja, ska hända då nu. Vi ska göra ett vattenfall. Paletta! Ska jag göra ett berg som det kan rinna vatten på sen? Ska vi göra det? Ska alla göra det? Ja, alla ska göra ett vattenfall. Var det ett vattenfall? Ja, oj, där. Vi kan göra egna vattenfall. Okej. Okay. Ska vi göra ett vattenfall och sen i mitten så är det en sjö som bådas vatten rinner ut i. Blir det bra? Vad är det där för något? Det är härifrån mitt vattenfall ska rinna. Jag ska ha ett fint vattenfall. Och sen kan vi väl göra så att det blir natt. Okej, okay, alltså. Jag gillar alltså att det skulle vara fint. För jag, man kan göra så man är på stan och så. Mm. Du har ett vackert vattenfall. Så de kan inte rita på den.
Kan du inte titta på det? Vad säger du? Bara. Det finns några som tittar på din. Men det gör inget, älskling. Stressa mig inte nu bara, för det här går stressigt. Och så färdigt. Skulle vi ha natt, sa du? Ja. Wow, det har kommit nya båtar också! Mm. På Minecraft. Ja. Det var jättefint. Hade jag fattat så hade jag tyckt var fint, men nu tycker jag blev pulp. Oh, det är vattenfall. Alltså, hur kan alla hinna med att göra så himla mycket? De är snabba.
Ja, det är vår. Bra då. Vi kom på 9:e plats. Kanske får jag bli gaga. Ja, snyggt jobbat. Så jag inte spela mer. Vad vill du göra då? Äta frukost? Ja! Nej. Hej då allihopa, det var jättekul att ni tittade. Prutt!